Dusk. Hallå och välkomna på riktigt den här gången. Jag tror jag spelar in på riktigt nu. Jag tryck på inspelningsknappen men den startade tydligen inte. Vilket är lite irriterande. Nu måste jag kolla om på den här scenen. Det här är ett spel som heter Labyrinth of Refrain, Coven of Dusk. Det är så att Nice och Nippon, alltså de hade någon rea på Steam och det är samma skapare som gör Disgaea och massa sånt där. Så jag köpte 4 olika spel. För 20 euro fick jag de 4 spelen först, det är kul. Och idag så tänkte jag att vi ska spela det här spelet för att jag blev sugen på att spela det här spelet. Så vi startar väl igen då. Problemet var det att jag hade namnlock igång så det funkade inte. Jag startade på inspelningsknappen. Jag märkte inte det förrän jag var typ 5 minuter in eller något sånt där. Så vi startar om då. Welcome to the Dusk Theater. Nu vill jag bara luta mig tillbaka och bara You're vila. about to embark on an adventure. Jag orkar inte läsa filled allt där with igen. strange, wondrous happenings. And at the heart of this adventure, there resides a mysterious book. All shall unfold before your eyes. Together, we will see this story to its end. Ja, inte om det håller på att So fucka it upp hela tiden. begins. Jag läste lite på Steam, det var vissa som sa att det här spelet är jättebra, men köp det inte på Steam för det kraschar hela tiden. Jag vet inte om det gör det. Refrain, Eastern Gate, okej, jag får väl titta om på det här då. Here we are. Vi kör the auto-message, town jag of bara lutar mig Refrain. tillbaka. Ni får titta på det om ni vill. Men så jag... Wow! Look, Madame Dronia! Crabbies! Little pinchy crabbies! Jag kan gå och läsa tidningen så länge. Freshwater crabs from a nearby brook scuttle to and from near the little girl's feet. To and fro. The woman lowers her hood, her black hair shimmering as it cascades the length of her back, and the little girl does the same. Auto-message stängs av. Men jag kör. Luca, I thought I told you to stay in the caravan. Get back inside now or I'll turn you into a toad. Jag ska hämta en tidning jag kan Be a läsa. toad! I'll go back! I'll go back! This is why I hate kids. Nej, vad står det? Dronia takes out the letter and begins to read it. The broken sealing wax on the letter bears the impression of a crab. Okej. Ska jag läsa tidningen? When you här? arrive, come to my manor. We have other matters to discuss. This small town peasant has some nerve to be giving me instructions. What's this? A visitor in our town? How rare. Why, hello, puppet. What's a pretty town like you doing in a girl like this? Anyways, could you maybe spare some change? I already spent all my booze money for today. Huh? Okay. Got a bum leg, do ya? Oh, yes. Let old Newt give you a piggyback tour of our fair town. Hop on, m'lady. The shepherd leers at Dronia with a hungry look in his eyes. Newt, was it? I have a sneaking suspicion that you're plenty drunk as it is. I know better than to trust a drunk's memory. Besides, you don't seem quite intelligent enough to be our guide. What'd you say? Perhaps you've merely deluded yourself into thinking you're familiar with this town. That's... well... no, I know more than you, at least. Is that so? Then, do you know where I might find the Well of Kalaza? Yeah, of course. Everyone in Refrain knows about the well. It's famous. From the town gate, you just walk straight ahead to the western square. So anyways... Straight ahead. Then I didn't need to ask you at all. We're done here. Oh, and for the record,
I can't afford to waste my traveling expenses on drunk shepherds. What? You think you can get lippy with me? Just 'cause you got a pretty face and perky knockers? Gronja raises her hand, and her eyes glow an eerie crimson. Newt, our business here is finished. Now piss off. Why, you... Huh. Suck a bitch. You ain't even that pretty. He forgot one of his lambs. What a careless shepherd. So be it. Hey, Luca! Here I am, Madame Junia. You called for me? Take care of this lamb for me. Take care of it? You mean, like a pet? I get to keep it? Really? Just make sure it behaves and keep it out of the caravan. Come here, Baba! She named it already. That child is usually so indecisive. Here? Is this the place, Madame Junia? Yes. Our destination is the Well of Kalaza, which resides here in the corner of Refrain's town square. The caravan shall serve as our base of operations, and the prison from which we must send those tedious daily reports. Oh, Now, start setting up the caravan campsite, and see that you finish before dusk. okay. I'll get started right away. Just watch. And do not bring that lamb inside the caravan, understood? The only thing I hate more than children is animals. Okay then. Baba, you wait here. Be good, okay? Karavan. Now, to prepare for the expedition. Luca, fetch me the Tractatus de Monstrum. But what about the governor's letter? Eh? The letter said we had to meet him once we got here, right? Shouldn't we do that? My time is far too precious to waste on the likes of him. All he'll do is prattle on and on while saying nothing of actual importance. Now, if you have time to presume what I should be doing, then begin the preparations. Chop chop, Luca. Okej, nu är vi där jag var när jag insåg att jag hade fuckat upp. Så, iväg med tidningen. Nu kan vi spela. The caravan will serve as your base of operations before you face the labyrinth. Oj, vänta. Kan jag få någon sån här logg på något sätt? Jag vet inte. At the moment, only the witch report and record memories facilities are available. When specific conditions are met, you can select witch report to view an event and advance the story. Record memories is the save data function. After using it, you can continue exploring from where you left off. Well, title screen. Select continue, then select the save data that you wish to play. More caravan facilities will become available as you advance the story. Now then, once you've saved your game, please select witch report. Om jag inte vill spara då. Spara väl här då. Okej. Witch report. Reporting your findings to the Lady Witch will advance the story. Vad är det här dock? Unavailable. Aha. Jag tänkte på att trycka på Y där, Tractarus Formation, men okej. Witch report, whatever. Kalaza Plaza, outside the Rotunda. Is this the well? This appears to be the Well of Kalaza. It's inside this rotunda, to be precise. But it's locked. That means you're not allowed inside. Isn't that what a lock means? It's not much of a lock, really. Are you gonna open it with your magic? Shut up! Keep your voice down.
Using 2 wires, Dronja picked the lock with minimal effort. Breaking and entering? You can't do that, Auntie Dronia! Relax, I'm not bothering anyone. Besides... What did you just call me? Va? Är det här så här, oh, you called me an old lady. Dronja closed her fist, exposing a prominent pointy knuckle, and bonked Luke on the head. Youch. Youch. You can't do that! I won't put up with this, Madam Dronia! Must you always cry? Come, the well is waiting. Sluta gråta när jag slår dig. Oh. Rumor has it this well is connected to an underground labyrinth. That rumor may, in fact, be true. I sense a vast amount of magic coming from below. It looks really old. Are we going down the well? Is that even safe? For us? No. It's full of miasma down there. That's no place for humans. In fact, no human has ever gotten out alive, with one exception. Luca, fetch the Tractatus de Monstrum. Okie dokie, I'll go get it. Let's go, Baba. Leave the lamb. Just bring me the book at once. Varför, ja. Ska lammet med ner i brunnen alltså? Baba seems attached to Luca. Hey, I gotta work right now. I'll feed you later, but you gotta wait right here, okay? No one has ever gotten out alive. Except... Well, that's why we have the Tractatus de Monstrum and the Vem puppet pratar du soldiers. med? Är det därför lammet är här? För att hon ska kunna ge exposition på ett extremt naturligt sätt. Vad hände? The moment Baba looked away, Dronja gave the lamb a firm kick and sent the poor thing tumbling down the well. How horrible. Animal abuse. How horrible. Det är sånt man ska skämta om. Shut up. You'll draw attention to us. No sound of impact. Interesting. Alltså det är inte roligt, men det är roligt. Förstår du vad jag menar? So mean, Madam Dronia! You're the meanest! The meanest! The meanest, the meanest. Ugh, all this racket over one sheep. Shut up! Now, did you bring the book? Throw it in. Huh? In the well? No, Madam Dronia, we can't do that. Then Tracty will die too. Tracty? Don't give it a nickname. We don't know what'll happen if we throw it in. And I got a bad feeling about this. You only get a bad feeling when you're about to wet the bed. That's not true. I don't want the bed. Just give me the book already. Dronja snatches the Tractatus de Monstrum from Luca's hands and drop it down the well. Now, Tractatus de Monstrum. Go forth and conquer the unexplored underground labyrinth of Refrain. Hur vet du att den är unexplored? Det känns inte rimligt. Obtain the Tractus skill. Dowsing pendulum. Okej. Okay. Bra att jag vet vad det här innebär och allt sånt där. Absolut. Go forth and explore the labyrinth. Så nu kan jag säga att det här spelet är ett Dungeon Crawler-spel. A wooden puppet springs forth from the Tractatus de Monstrum. The magical energy of the underground labyrinth transforms the wooden puppets into a man-sized soldier. The Tractatus de Monstrum cannot move, but the puppet soldiers can carry it as they explore the labyrinth.
It seems Luca named each doll soldier herself. But don't worry about that right now. Let's keep moving. Jaha. Crowley, Kermit, Bruce, Arachne och Orphid. Wait. Kan jag få fram någon meny på något sätt? Vänta. Do you can return to the caravan from here? Your intuition is telling you to continue exploring. Okej. Hur gör jag för att vända mig om? Sådär. Okej. This is the entrance to the Labyrinth of Refrain. They say it's filled with wondrous treasures that are guarded by monsters and traps. This, of course, is enticing bait for adventurers. However, it's not, shall we say, wise for humans to enter the labyrinth, so we'll be sending puppet soldiers to explore instead. Now then, let's begin the exploration. Luca worked really hard to make these puppets, and it would be a shame not to use them. Use the D-pad or A to move forward. Use the to backwards and to change directions. While facing a direction, you can sidestep by pressing the left trigger and right trigger, or by pressing B. While exploring the labyrinth, you will encounter and fight monsters. The enemy radar at the top of the screen will glow red when you approach a monster. Proceed with caution in such instances. Okej, sådär alltså. Och med den här så kan jag titta runt lite. Okej. Open door. Vad är det här? Mana gained 12. Okej. 148. Jag tror det är bra alltså. Blue Jewel. Jag gillar Dungeon Crawler-spelen då. Och det verkar vara ganska modernt sådant, så det är kul att se. Kul att se. Vad fick jag? Mugwort Balm. Jag har ju typ ingen meny eller någonting än så länge. Okej, nu har vi boss här. Your puppet soldiers will battle. Monsters lurking in the labyrinth. So let's go over the battle system. At the start of battle, you will input commands to your puppet soldiers. Your puppet soldiers are assigned to units called Covens, and you will issue commands to each Coven. Each Coven can have up to 3 puppet soldiers assigned as attackers. Current Covens lika med en attacker each. After you commanded each Coven, press Y to confirm your command. Then select Yes to begin combat. But only if you want to, of course. Vem har skrivit nu då? Kaviar. Okay. Covens you have not commanded will perform normal attacks when you press Y to start combat. Reduce all enemies' HP to 0 to win the battle. If your Coven's HP are reduced to 0, you will be annihilated and sent back to base with penalties. Donum is crucial for defeating enemies quickly and healing injured allies. Donum is similar to magic and is used by spending DP, Donum points. Wise use of offensive Donum and healing Donum will help you conquer the underground labyrinth. Remember to use the Fortify Coven and Escape commands to avoid worst-case scenarios. Select Fortify Coven to bolster a Coven's defense, reducing incoming damage for enemies. Select Escape to run away from combat, pretty straightforward. The more battles you fight, the more familiar you become with the battle system. Nah, no shit. Instant aid. Nej. Så jag tänker bara göra så här typ. Det känns som att basic attack kommer funka hyfsat bra. Men då... Okej. Stockpile. Okej. Här har vi en note. The miasma doesn't seem that thick. Expedition group. Okej. Mana! Mana 25. Alltså kan jag öppna en karta på något sätt eller? These onion creatures are worthless. I should have brought less stuff. Training lawns. Jag vill kunna öppna en karta men kanske jag frågar om för mycket.
Event. Oh. Tutorial. Stun and preparation. You have a small chance of stunning enemies whenever you damage them. Enemies, however, can also stun you with their damage. Whenever a character or enemy is stunned, any action they would perform that turn is immediately cancelled. Stuns only last for 1 round, so you can still act on the next round. Instead of immediately attacking, some enemies will use their turn to prepare an attack to use on their next turn. These prepared attacks are very powerful. You can defend against them by selecting the 45 Coven command in battle. You can also attempt to interrupt these attacks by stunning the enemy after they start preparing. Okej, tack. Tack för informationen. Jag vet inte om jag får någonting av att utforska 100%, men jag vill typ göra det. Det brukar oftast leda till bra grejer i sådana här spel. I'll set up camp here. Whoa! At the front of the gate, a monster is feasting on dead flesh. Gur, kriraja! The monster screams and rushes at you. Okej. Jävlar, det börjar kontrollen vibrera som bara den. Unknown HP. Unstable Dragmire. Har alla bara first aid, eller? Instant aid. Vad gör instant aid ens? Heal, HP, one unit, restore 50% of max HP, battle only. Okay, whatever. To! I'm coming! Okay. Okej, det var inte ens roligt. I'm coming! Ja. Okej. Alltså. Here I go. Det blir bara rödare och rödare, varför? Kermit the Frog måste heala sig snart. Dog du? Unstable Dragmire was destroyed. Okej. Alltså jag skulle vilja ha mer personliga party members eller vad man ska säga, men det kanske man inte får i det här spelet, jag vet inte. Coven level up. Wow, 2 Coven levels. Item drop, saltpeter. Okej. A corpse clings to a piece of paper. A message is scrawled on it. Many have entered the hell beyond this gate. None have returned. Fly back from whence you came. You return the slip of paper back where you found it and leave. The corpse clutches a note that says, turn back. Glöm det. What? The brigade receives damage from the fall. Fick en achievement. Page 2. This section seems thick with powerful miasma. You may suffer significant damage if you continue this way. Men va? Kan jag gå tillbaks då? Wow! The witch brigade led by the tractors demonstrum has fallen. Jaha. Off in the distance you hear Lucas' distressed voice. Okej. Jag tror det var meningen. Jävlar vad högt det där ljudet var. Nipponichi Software presents. De här brukar göra bra spel för det This mesta. is the story of a faraway world, where faint traces of magic still linger. A world called Tennis. Tennis? The mysterious town of Refrain resides there. Tennis. And deep beneath that isolated and forsaken town lies an unexplored underground labyrinth. Nobody knows who built it or when it was built. Jag gillar den här musiken ändå. Nah. Some say it holds treasures that could control the world. Treasures that could make one immortal. And a slumbering demon king whose awakening could end the world. But no one knows for certain. Nej, eller hur? What is known is that the labyrinth is filled with cursed miasma, a substance that brings death to any human it touches.
One day, a witch arrived at Refrain with the intention of exploring this labyrinth. Okej. Her name was Dusk Witch Dronia. Dusk Witch låter She som en sån had in ateljé. her possession a legendary book, said to have been written by the only man to explore the labyrinth and survive. She had the Tractatus de Monstrum. Okej. Spännande, kanske. Jag är taggad ändå. Borde jag spela på min tv istället. Jag borde koppla min dator till tvn och bara ligga i soffan och spela istället kanske. Men... Da-da-da-da! Welcome! Welcome to the Dusk of Tennis! Jaha, tennis. Tror det heter tennis nu. Vi ska ha auto på det också. What? Are you still asleep? Huh. That's odd. Did I make a mistake? Hello? Hello? Hello! Are you home? Oh, you're awake. Nice. Hi there, you lost wandering soul. Did you have a nice dream? Of Heart? course, you can't respond. Not in your condition. Anyway, I'm sorry to dump this on you all at once, but I have a very important announcement to make. Men okej. In just a couple minutes, your soul will vanish. Dun Oj. dun dun! What a Åh, shocking nej. turn of events! Ja, verkligen. Surprised, huh? I Nej. am too. Jag är In inte det. fact, you probably can't tell, but you don't have a physical form right now. But Har jag it's inte? all right. We'll figure something out. Don't worry about it. For now, can you just continue along this path? Well, it's not like you really Ja. have a choice right now. Jag kan stänga av Chop spelet. chop, time's a wasted. Eller jag kan inte stänga av Let's spelet get för jag moving. vet inte hur man får Oh, upp min meny. yeah. Men jag kan trycka alt F4. Det är väl det jag kan göra. The voice said your soul would vanish. Perhaps you should listen to it, va? Ja, kanske jag ska det, va? Oj. Magia. Evil enigmatic space. Jaha. Okej. Stället ser ju lite intressant ut i alla fall. Jump. As you explore the labyrinth, you will sometimes be prompted to perform specific actions. For example, you might be prompted to jump over a gap, or you might be prompted to open a door in front of you. Some prompts involve the use of switches to open doors or activate devices that are blocking your way. If a location requires an action to be performed, the prompt for that action will appear in the center of the screen. Okay. Unfortunately, there are no enemies for you to beat up on here. Synd. Okej, varför sa du det därför? Frågan är vad som fanns här borta. Det finns inga fiender här ändå, så vi kan lika gärna utforska. Jag är nyfiken. Hey, not that way! Du kan inte stoppa mig. No, the other way. Men ja, okej då. Alltså jag vill ha en karta, det finns mycket jag vill ha här. Jag gillar ändå det här spelet än så länge, för jag tycker sådana här Dungeon Crawler-spel är roliga och det här verkar ha ganska mysig grafik och allting sånt där. Det verkar vara ett modernt spel. Liksom. Så jag är ganska taggad. That's it! You're pretty nimble. Okej, tack. Tack. When you activate the switch you hear a door unlock. Nej, det gjorde jag inte. Okej. Kunde jag inte bara hoppa över här? Nej, tydligen inte. Just a little further. This place sure is mysterious, huh? Too bad I can't tell you where you are. Oh, that reminds me. We're almost there. Ja. Man kan några spela på japanska också. Jag skulle egentligen föredra det, men samtidigt är det ganska roligt att lyssna på de här rösterna, och samtidigt så är det mycket lättare att spela om man har på engelska. Då behöver man inte ha This is it. ögonen på I've been skärmen hela waiting for tiden. this. Okej.
Awesome! You finally made it! Now it's time for the last step. Just leap into this book. Aha. You'll be fine, trust me. Besides, we've got a heart-pounding, fantastic adventure ahead of us, filled with romance and courage. Oh my god. So the answer is clear. If you've got a fistful of bravery and 2 scoops of curiosity, steel yourself and dive in. Det enda jag inte gillar än så länge, det är som sagt att det verkar inte, alltså det verkar som att man har ett party som består av medlemmar som inte riktigt har någon själ. Leap into the book, you can do it. Det är jag inte så förtjust i. Jag vill kunna slåss med dem jag faktiskt vet vilka det är typ. Wow. Okej. How do you feel? Your soul just went into this book, but this is no ordinary book. Why, this beard-cursed book is known as the Tractatus de Monstrum, and from now on, that's what you are. Beneath the town of Refrain, there is an unexplored underground labyrinth. Jag vet, ni har sagt det typ 3 gånger The nu. Tractatus de Monstrum was written by the only man ever to return from this labyrinth alive. Rumor is he stayed awake for 7 days and 7 nights writing this book. How scary! Okej. But this is just a rumor after all. And my facts are, shall we say, unfounded. Ja, Because the guy who absolut. wrote this book up and died after he finished it. That sort of detail tends to make people skeptical. Okej. Anyway, afterward, a bunch of drunk idiots waged a bloody battle over the Tractatus de Monstrum. Anyway. Are you mad? Come on, tell me what you're feeling right now. Aha. Self-assertion. Silence. Deny. Affirm. It's understandable, I suppose. Your soul is sealed in that creepy thing. Oh, yes. Could you also tell me your name? Oj. You may be the Tractatus de Monstrum, the book that records fate, but your name is still important, even if no one calls you by it. Your soul has been placed in a book called the Tractatus de Monstrum. Tell this mysterious voice your name. Jaha. Jaha. Okej. Confirm the name of the soul within the Tractatus de Monstrum. You will not be able to change its name. I see. Boy, it must be tough to be with such a powerful great witch. Anyway... Oh, I can't interfere that much longer. Try to enjoy yourself. Remember, everything you'll need on your journey can be acquired as you go. Now go. I wish you good fortune on your journey. And... And hopefully... And hopefully what? Lunar year 3616, 13. Alltså va? Ja, det här är inte ens kul. Jag vet inte vad det är som är så roligt. Ja. Please wake up! Please wake up! Shut up! And never call me a witch while we're in the town. The peasants in this backwater do not take kindly to witches. Then what should I call you? Madam Baba? What you call you? Madam Baba Yaga. No, Baba actually, Yaga. call me Madam Dronya. Alltså, vänta. Vad är Baba Yaga en referens till? För det finns ju en karaktär som heter så i RuneScape också. Så nu blir jag lite nyfiken. Är inte Baba Yaga typ någon så här får eller någonting? Eller? Baba Yaga is a supernatural being. Or one of the three of sisters with the same name, who appears as a deformed and or ferocious looking woman. In the folklore record, Baba Yaga wishes to see a female, blah blah blah. Men, aha. Okej, Baba Yaga. Tack för det då. Tack för det, Baba Yaga. Slavisk folksägen. Now let me sleep. It's been a week since we left Craven, and the town should finally be within sight. No, wait! The
The book is moving! Huh? Huh? I don't give a fuck. Ah! It's got eyes! It's looking right at me! Hey! Don't drop it, you little idiot! Stop the caravan! Varför följer den här Luca med oss? Luca, how many times have I explained the importance of this book to you? Eyes on this book. Why, I should spank your bottom raw for saying something so stupid. Alltså det stod på Steam-page att det här spelet har mild nudity. One that will force you to Jag vet say inte your vad det true innebär. name so I can make you more obedient. Ah! Not my name! Not my name! Anything but that! Madame Dronia! Madame Dronia! Must you cry all the time? No! I mean it! The book really has eyes! And a mouth, too! You're still prattling on about... Look! See? Oh. This is... See? It's got eyes, doesn't it? I told you so! What? I didn't feel any mana flowing through that book when we left. I can feel a soul. Så är det jag som är What's boken going on? alltså, eller vadå? Jag har How tolkat det could rätt this då. book have a soul? And why did I not notice until now? Eyes and a mouth. Hey, Tractatus de Monstrum. If you can talk, say something. Jaha. Det är jag som är boken. Jag tänker bara vara tyst. So you can't actually talk. Regardless, it does seem to have a will of its own. Så det är jag som är At boken any alltså. rate, this book does appear to understand human language. På vilket sätt då? Amazing! This book understands us! Since it's the Tractatus de Monstrum, let's call it Tracti. Yeah, Tracti. Varför gav jag ens ut ett namn om Can you hear jag me, bara tänkte säga Trakti? I'm Luca. Luca. But how is it possible for me not to have noticed this? Every living creature has a soul, and with that soul comes a consistent flow of mana. I'm just speculating, but perhaps this book just Every living creature has a spontaneously soul. gained a soul. Eller inte. Jag har sett South I Park. wonder. Jag vet. Tracti, can you understand what I'm saying? Ginger cows eller whatever. Can you? I'm wasting my time thinking about this. If a soul resides in that book and it can understand us, then we just have to use it to our advantage. Eller mina grannars hund på att låta Oh, igen. Tractatus de Monstrum. Ja. I'm going to keep Så den you låter very varenda busy. dag när de inte är hemma. Luca, if we're to reach the town before nightfall, stop playing with that book and get this caravan moving. Oh, Madame Dronia! Wait for me! Oj! Det var därför jag ville dun. We made it, Madame Dronia! We're here! We're here! Alltså hände det här före eller efter? Dronia looks out the window of the caravan at the rotunda housing the well. Jag fattar ingenting. That's where the well is. I can't imagine why someone would bother building that rotunda around it. Madame Dronia! I'm gonna set the wheel wedges Och vad so fan the hände med caravan won't lammet? move. Now that the brat is gone... All right, Tractatus de Monstrum. If you truly understand my language, then listen carefully. This is our home now, as well as your base of operations as you carry out your mission. Your mission has one objective:
conduct a thorough exploration of the labyrinth beneath Refrain, and conquer it. The labyrinth is filled with toxic miasma that no human can hope to survive. But you are not human, and with you and Luca's puppet soldiers at our disposal, I'm certain we can conquer it. A puppet soldier is an immortal magical being known as a manania, created by placing a soul within a puppet. They are lifeless here on the surface, but when exposed to mana, they become animate. And my witch's intuition is telling me that there are rich stores of mana underground. I can tell you have a will of your own, so before I continue, I must ask, will you conquer the labyrinth for me? Jag undrar vad som händer om man tar deny. Men okej, jag gör väl det då. Oh, you consent. I didn't expect that answer from you, but it's a good answer nonetheless. All that aside, there was no reason for me to ask you that question in the first place. Care to know why? Nej. Because I don't trust you. A book that happens to contain a soul, and that book has agreed to explore the labyrinth for me, no questions asked. Impossible. I refuse to believe such rubbish. I only believe in that which I can personally observe and affect. Now, here's something you should know. I can sense the flow of mana within others. By manipulating that flow, I can enthrall souls to carry out my bidding. To a certain extent, that is. You possess a soul and mana. And you also possess a name. That's all I need to exercise my power. Do you understand what I'm going to do with you? Dronya raises her hand and her eyes glow an eerie crimson. Tractatus de monstrum, hear my words. I, Dusk Witch Dronya, command you. Obey me and use my witch brigade to conquer the labyrinth of Refrain. You cannot break this soul-bound pact. Once your soul has carried out this order, only then will I liberate it from this loathsome world. You cannot disobey me now. But you're not completely enthralled either. For the most part, you can act as you please. Whether you lust for destruction or riches, you're free to indulge either desire when you're beneath the ground. Though you have less freedom on the surface, if you require the services of this caravan, speak to Luca. Do you understand? Otherwise, I don't care how you carry out my order, as long as you produce results. Jag är lite borta nu. Alltså jag förstår vad hon säger, men det är så jävla mycket snack. Ja, jag kan få spela spelet nu. The brat returns. Now then, Tractatus de monstrum, let's begin our preparations. You obtain 3 puppet bodies. You obtain 3 soul packs. You obtain some mana and silver. Nice. Okej. Men vad fan hände nyss då? Var det bara något tutorial eller något? With the Witch Brigade, conquer the underground labyrinth of Refrain. As a soul within the Tractatus de Monstrum, you'll use the puppet soldiers to conquer the labyrinth. First, create puppet soldiers from the Witch Brigade you will use to conquer the labyrinth. Okej. Men vad var det som hände nyss? Var det bara något tutorial som inte spelar någon roll eller vadå? To craft a puppet soldier, select puppet workbench from the base menu. Kan jag spara det när jag gör det? Okay. This is a puppet workbench. Okay. At the puppet workbench, you can craft, repair, or destroy puppet soldiers. You can craft a variety of puppet soldiers at the puppet workbench. However, you'll need puppet parts and a soul vial to create a puppet soldier. Every soul vial has a soul clarity rating. The higher the rating, the stronger the puppet soldier. Select repair puppet to use items that can repair a puppet's broken parts. Losing an arm or leg will reduce a puppet soldier stats. So, repair it as soon as possible. Select destroy puppet to raise a puppet soldier's soul, permanently destroying it.
Use Transfer Soul when it becomes available to move a puppet soldier's soul to a new puppet body. This will strengthen the soul, resulting in a stronger puppet soldier. Now, select Craft Puppet and make your puppet soldiers. Okej. Jag ska använda en Small Soul. Pick a faucet, then name the puppet soldier and customize its... Okay, nice. And customize its various settings. A faucet is basically a job class. Each faucet is unique, so please choose them carefully. Some faucets have higher attack, others high defense. Of course, you can always pick faucets based on their looks. Vilket låter som någonting som jag skulle göra. You can manually name your puppet soldiers or name them at random if you're feeling adventurous. Next, let's go over your puppet soldier stats. HP is hit points. Okay. Vänta va? Faucet main stat, Peer Fortress. DP, Donnen points. Marginal maze, strength. DMP, Donnen power. Donnen strength. Agility, it affects action speed and avoidance rate. Dexterity, it affects both your hit and critical rate. Constitution, defense, total HP. Charm is less likely to be targeted by most enemies, but certain foes will pursue them relentlessly. Now then, go ahead and pick your faucets. Okay. Så vad har vi då? Aster Knight. Okej, men de har fortfarande olika appearance. Shinobushi. Theatrical star. A glamorous dancer performs in large theaters and excels at building rapport and resonance chains. With its cursed bell, it provides support by inflicting status effects from the rear guard. Love, hate, love. Doubles our rapport gains and losses. Recover 3 med each turn and 20% when battles end. Oh, det låter bra. Aptitudes, agility, proficiency, bell, S. Jag vill ha en sån här. Oj. Jag vill ha en sån här. Men vänta. Ja. Hur byter jag till en tjej då? Aha. Ja, okej. Okej. Då fattar jag. Theatrical star. Vi tar väl en sån då. Randomize. Feina. Du ska veta Feina. Eller? Scarlet. Noin. Melly. Magia. Melly vill jag att den ska heta. Melly. Det lät som ett väldigt bra namn. Melly. Yes. Faucet, theatrical stall, appearance. Okej. Jag vet inte vad jag ska ha för någon appearance. Vi tar bara första name eller nickname eller nature. Brave. Aha. Okej. Brave. Det här känns väldigt komplicerat och lite svårt att bara kasta sig in i precis så här bara i början. Jag tror jag ska ta happy kanske. Oj, vänta, jag har randomize. Ja, vänta. Vadå voice? Yeah? Yeah. Nej. Here. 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 Yeah. Yeah. Here. Here. Yeah. Yeah. Here. There. There. Yeah. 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 There. There. Okay. Effect stat gains upon leveling up. Natural. Flat. Sharp. What? Emphasize faucet's nature, resulting in unique growth.
Okej, det här kommer ta ner min HP väldigt mycket, men jag tror bara vi tar natural stance. Shows a battle stance to specialize. A defensive stance boosts HP and defense but reduce DMP and enemies will target you more. An offensive stance. Standard stance, no major strengths or weaknesses. You can expect consistent output. Ja. Lucky number. Lucky number 69! Det här känns som en 47, jag vet inte. Love, hate, love. Innate. Alltså det här är så förvirrande. DP consumption, but your attack. Alltså det här är så förvirrande. Men okej. But only if you're in depths of despair. Greatly increase resonance rate. Improves illusion resistance. Improves bell proficiency. Attack plus 50% for each attack that misses until your hit caps at 500%. Det låter som man kan stagga upp det där. Improves charm. Jag tar Bellmaster. Manania. Manania created by placing a soul in a puppet. We have witchcraft. Jag vet inte om jag vill döpa det till det, men ja. Eller ska man bara ge dem någon sån här star? No. Jag vet inte vad jag ska ha för flavortext. Men jag vet inte vad jag ska ha för text dock. Det här var lite svårt. Vi gör sådär bara. Okay, create character. You will create a puppet soul with these settings. Proceed. Anything unselected will be randomized. Yes. A soul has been placed in a puppet. Melly was born. Okej. Och så måste jag göra det här ännu fler gånger. Vad är det här? Shinobushi. Practitioner of a fighting style from the Far East. This puppet soldier wields 2 blades with frightening speed. It prefers to fight with the vanguard, where it can strike from the shadows without warning. Okay. Marginal Maze, Pier Fortress, Mad Raptor. Heavy infantry unit that wields a katar that has been modified for defensive use. Jag kanske ska ha en sån där. Randomize. Cecil, Nicole, Sukasa. Sukasa! Okej, det får du heta. Då ska du bara försöka få så mycket defense som möjligt alltså. Jag vet inte vilken jag vill ha. Ta bara den första då. Sukasa, Nature Brave. Jag vill försöka få så mycket HP och Constitution som möjligt då. Du behöver inte skada mycket liksom. Typ det här är väl ganska bra. Happy är bra där med alltså. Happy. Happy verkar ju vara bra på de här flesta sakerna. Du får väl också vara happy då. Okej. HP. Det här skulle jag vilja ha. Sharp. Stance. A defensive stance boosts HP and defense, but reduces DMP and enemies will target you more. Ja, men det kan vi ta. Skill selection, stench recovery. Increase potency of defend fortify Coven by 5% per consecutive use. Bla bla bla. Unbreakable. Guard rate plus 10%. Just say no to damage. Say no to the damage. Oj, oj, oj. Iron wall. Guard rate plus 20% when HP is full. Det där kommer nog inte hända så ofta kanske. Stun chance. Jag tror vi tar Tortoise Shell. Vi testar det.
Jag orkar inte hålla på hur länge som helst heller. Lucky number. Det här känns som en... oj. Jag skulle vilja säga att hon känns som en 52. 52 känns det som. Sukasa was born. Okej. Sen vill jag ha en Shinobushi. Randomize Citron. Arno. Norin. Evelyn. Cineraria. Pushito. Okej. Wow, hon ser ut som en pingvin i den här. Okej, jag vill ha pingvinen. Okej, så nu ska jag försöka få strength, antar jag. Och dexterity kanske. Strength och dexterity. Kommer det vara så att happy är bra här med, eller vadå? Nej. Pure, childlike, reckless, zealous. Jag tror vi ska ta reckless kanske. Ha lite mindre HP och agility, men du får mer constitution och mycket mer strength. Reckless. Ja, det var mycket agility här också. Okej. DP, DMP. Vi kan ta det där. Boost. An offensive stance boost strength, DMP and weapon proficiency. Defensive stance boost HP and defense. Tror vi bara tar standard där. Bypass armor. Swordmaster, increase sword proficiency. Your attacks ignore 25% of enemy defense when HP is full. Jag vet inte om det är bra. Decrease enemy attack by 20% when HP is full. Enemies less likely to target you when your HP is bla bla bla. Sword, jag tror bara jag tar Swordmaster. Hon här känns som en... Jag skulle nog nästan säga 32, men jag vill inte säga det. Utan... 34 blir bättre. 34 blir bra. Okej, let's go. Pachito was born. Okay. Once you finish creating a puppet soldier, press B to return. Now that you have puppet soldiers, the next step is to place them in covens and form your brigade. Okay. Puppet soldiers must be assigned to a coven, troop, and registered to your brigade, party. To form a coven, the name of each puppet soldier must be pledged to a soul pact. Register that soul pact with your brigade, and you can dispatch your new coven into battle. Now, press the Y to open the Tractatus formation menu. Right now I can make it different. Okay. Before you form your brigade, let's go over the Tractatus formation menu. From the Tractatus formation menu, you can view and edit a variety of information. Select characters to view your puppet soldier stats and change their equipment. Select items to use consumable items or to view the items you find inside the labyrinth. Select map to see how much of the labyrinth you uncovered. Select Tractatus information to view Tractatus learned skill and karma score. Select options to customize different game settings to your liking. Select suspend if you want to stop playing and create temporary suspended save data. Now select brigade formation and create your brigade. At the brigade's formation menu, you can register soul pacts and assign puppet soldiers to covens. Soul pacts and covens. A coven is a troop of multiple units within the witch's brigade. Each coven can contain one or more puppet soldiers. They collectively make up the brigade as a whole. Puppet soldiers must be pledged to soul pact. There are a variety of soul pacts that can be used to form covens, each one different from the last. Some pacts provide special bonuses to puppet soldiers or allow them to use powerful donum. The main benefit of a soul pact is acquiring new and powerful donum to use. Vänta.
The donum that a puppet soldier can use depends on the specific Coven soul pack they are part of. Only 5 Covens can be registered to a brigade. Consider the best strategy for your situation. Now let's go over assigning puppet soldiers to Coven and placing those Covens in the brigade. First, register a soul pack to one of the 5 brigades. Current soul pack is 3. Next, assign puppet soldiers to the soul packed slots. Your starting soul packs only have 1 slot though. At the formation menu, press brigade to select a Coven and press DD to select a slot. Finally, each soul pact has a Coven cost. The brigade Coven cost cannot exceed 100. Go ahead and assemble your brigade. Okay. Fighter pact. Okej. Det är väl du som ska ha den då. Vanguard. Slap puppet soldiers rear Vanguard. Okej. Schemer. Healer. Flame dance. Frågan är om det är verkligen du som ska ha Flame dance dock. Healer pact. Du ska stå rear guard. Men i en healer pact. Healer pact, rear guard och schemer. Sukasa. Vanguard. Okej, jag är nöjd tror jag. Jag tror jag är nöjd. Jag tror jag får lära mig mer sen. Okej. Är jag klar nu alltså? View all you mapped so far. Den skulle jag vilja kunna se, men... Okej. Witch report. Report your findings to the Lady Witch will advance the story. All right. It's almost dusk. Perfect. At this hour, my powers are at their peak. Are we really gonna do this? The miasma underground might be really thick. Are you saying the miasma might be denser than we anticipate? Maybe just a little. Well, that's certainly possible. And we only have one Tractatus de Monstrum. No harm in being cautious, I suppose. And so Dronja I murmurs clad thee in armor everlasting, with which to stay the foul miasma. You learned the Tracti skill, Yellow Miasma Null. Now we can explore without being damaged by the miasma. Incredible. Now you can pass through most of the miasma. It probably wouldn't affect you anyway, but it doesn't hurt to take precautions. Nu skriver min kompis, han vill ut och plocka svamp idag. Jag ska se vad han skriver. I got it right here! Give it to me. Dronja snatches the Tractatus de Monstrum from Lucas' hands and drops it down the well. Vaknade precis. Now, Klockan är Tractatus 2, de hallå. Monstrum, go forth and conquer the unexplored underground labyrinth of Refrain. Refrain, yes, indeed. Obtain the Tracti skill, Yellow Miasma Ward. Yeah. Conquer the Labyrinth of Refrain, where humans fear to tread. Find an item that will satisfy Madame Dronja. Fan, min telefon håller på att lagga sönder. Kan den sluta med det? Vad står det? Uppdatering pausades. Okej, vi gör sådär då.
Okej, nu håller den på att uppdateras. Vi gör sådär då. Did you know mana is the source of all magical power? You've already obtained some mana from defeating enemies, so let's go over it. Compared to the surface... Vänta, va? Compared to the surface, the underground labyrinth is far richer in mana. You can use the mana you bring back from the labyrinth in different facilities within the caravan. On rare occasion, you might find a solid mass of concentrated mana in the labyrinth. These are worth a lot of mana, so if you see one, just walk over it to claim it. Så min telefon håller på att gå sönder. Det är bara för att jag håller på att uppdatera saker. Also, you can sometimes find and extract mana from the walls of the labyrinth itself. The magical power that exudes will increase your chances of finding rare items and equipment inside the labyrinth. The fastest way to strengthen your puppet soldiers is through equipment upgrades, so hoarding mana can help you in that regard. However, excess mana may result in misfortune. Moderation. is key in all things, and gathering mana is no exception. Vänta, vad står det? Jätteförvirrad. Okej. Vi tar och spelar spelet istället då. Kan jag ändra formation? Okej. Characters. Items. Okej, så jag har ändå fått behålla allting jag fick förra gången. Tror jag. Nej, kanske inte alls. Det är bara att man får börja med 10 sådana där. Okej. Map. Okej. Weakest enemy 1. Mana density 5655. Sections discovered 1. Treasure list. Nej, legend. Okej. Treasure list. This area's treasure info is not available yet. You can view information about the player, Tracty, on the right side of the screen. You can view all currently known Tracty skills. Most Tracty skills can be learned via Witch Petition, so please check it out periodically. Witch Petition, det låter som direkt från Diska. The left side of the screen shows your reinforcement, plus the mana you obtained in the labyrinth. Your karma score increases as you perform misdeeds, which can cause bad things to happen to you. Nearby enemies will be visible. Suffer no damage when entering a yellow miasma. Okej. Options. Kan jag bara kolla om det finns några så här subtitles? Jag har ju typ subtitles redan, så det är väl lugnt. Nu är jag på samma ställe som jag var förut, ja. 508 mana. Oh my. Nu... Jaha. Nearby enemies. Det där var ambush, det är kanske därför. Donum har inte du något, okej. Pekoro. Flame Dance. Kostar fan 30 DP. Convert mana into fire and ignite an enemy. Power 165. Jag tänker inte slösa mana på det där. Okej. Svårare än så var det inte. Okej, så nu känns det som att nu ska jag börja utforska på riktigt, för nu kommer det sparas också. Nej, gör det förmodligen. Aha, oj. Okej. Vad skulle det där innebära då? Mana wall. Okej. Mana wall. Mugwort bomb. Nu är det bara... Nu har spelet börjat på riktigt alltså. Okej. Ja, jag gissar på det. I alla fall. Blue Jewel. Okej, vad gjorde den då?
A mysterious blue gem. You cannot sense any magical powers within. X plus B discard. Det är ju jättesvårt. Det är jättesvårt att trycka på X och B samtidigt dock, men okej. It won't open. Maybe there's a switch somewhere. Okej. Så det är i alla fall inte så här random encounters i det här spelet. Typ inte. Vänta, det fanns en mana wall här. Det här är mana wall. Man bara bumpar in i den för att få den. Det där var ingenting till den. Vänta, vad stod det nu igen? These onion creatures are worthless, så just det. I should have brought less stuff. Du måste nysa. Jävlar. Guitar, scythe, hammer. Vanguard and rearguard and weapon range. Your covens are placed in either the vanguard or the rearguard. The vanguard protects the rearguard and is more easily exposed to enemy attacks. Now, weapon ranges fall under three types: vanguard, rearguard, and van and rear. The strength of the vanguard and the rearguard is dependent on how optimally you equip the individual members of your covens. Swords, hammers, scythes, and katar are strongest in the vanguard, while crossbows and bells are strongest in the rearguard. Lances and lamps are strong in both the vanguard and the rearguard. If a character's weapon range does not match where its coven is placed, the character's performance with that weapon will be subpar. Always pay close attention to the dynamic between the vanguard, the rearguard, and the weapon your covens are using. Det verkar väldigt komplicerat det här, men jag tror att man kommer lära sig ganska snabbt också. Så komplicerat är det nog inte. Det är bara mycket att ta in. Alltså, så mycket att ta in. Wow! Aha. Det var en fiende. Va? Skadade hon båda? Hon verkar skada båda. Och hon blir healad 20% efter varje strid, eller vadå? Var det där 20% ens? Ja, det var det. 141 gånger 2. Och 282. Hon blev healad 29. Det är inte 20%. Jo, det är det. Det är 20% av 141 alltså. Mana, det var som lät. Obtain mugwort balm from battle. Okej. Men jag ser ju inte alls fienderna. Jag ser inte alls fienderna. Sluta säga så. Alltså, på riktigt, sluta. Jag kommer bli arg annars. Men, vad fan var det jag skulle kolla? Här. Nearby enemies will be visible, men de är ju inte det. Eller jaha, vänta, måste jag... här finns det hotkeys också. Destroy, but why? But why? Det är bara för att visa att man kan. Woohoo! Pitfall! The brigade receives damage from the fall. Aj! Jag vet inte vad det är för mätare där uppe heller. Map. Okej, bottom 1, bottom 2. Okej. Cobalt Campanula. Mana wall, frågetecken. Man vill ju utforska. Jaha. Nej, vad är det här? Numblebee. Visst, absolut. Ska vi se om hon skadar båda då. Men jag skadade mycket, mycket mer. Hon skadar båda alltså.
Chime activated. 13. Kommer hon heala det första hon gör då? Det gör hon väl inte? Det här kommer jag gå upp i level av. Det var ju svåra fiender. Level up. HP plus 28. Det är ganska bra. Agility plus 7, Dexterity plus 7, Total level plus 1. Okej. Jag fick någonting. Rock. Vadå rock? Just a regular old rock. That's it. Really? It's just a rock. Okej. Tack då. Tack för den då. Farmer robe. Farmer robes. Det är rare. Chest, body, defense 26. Avoidance 6. Charm. Ska jag kolla om min svampkompis skrev till mig. God morgon. Sovit gott? Frågetecken. Defense 26. Det vill ju finnas någon jag kan skippa med den där, men jag vet inte vem. Main hand, right hand, left hand. Brigade. Vem ska ha den då? Så det känns som att Tsukasa ska ha de där. Brigadier coat. Ökar allting. Eller ja, inte riktigt, men jag tror att jag är så här så blir det flame resistance minus. Okej, det här spelet verkar roligt. Det här spelet verkar väldigt komplicerat, men jag tror också att det är väldigt så här, det är precis början av spelet, så det blir lite så då. Frågan är bara hur långt spelet är. The Moon Society. Det är nog ett annat spel. Utav samma skapare. Labyrinth of Refrain. 54,5 timme. Main story. Completion is 108 timmar. Okej. Det är ett långt spel med andra ord. Ett långt spel vad vi kan lära oss ifrån det. Kan jag typ använda såna här. Mycket healar de. 800 HP. Don't mind if I do. Okej. Men det verkar roligt för att det verkar ändå vara liksom, det är väldigt fin UI och allt sånt där, så att det verkar nice på så sätt. Verkar väldigt nice på så sätt. Går väl in här då. Och hittar absolut ingenting. Woo! How exciting. Nej, men jag kan inte alls se fiender, jag fattar inte. Oj, vad är det här för något? Manite. Special orders. Issue specific orders to this Coven. Nej. Jag kan ju typ bara slåss. Det behöver inte vara svårare än så. Okej, skadar du alla alltså? Det gör hon. Wow. Hon är ju asgrym. Då vill jag egentligen få upp hennes agility så hon kan slå snabbt först. Kom, boom. Det där är ju asbra. Skada allihopa, då vill jag bara ha ett team med sådana. Såna entertainers, eller vad fan de heter. Coven level up. Jag vet inte vad det innebär. Purifying butterfly. Okej. Vad är det då? Heals poison. It flies up your nose and dissolves. Va? Okej. Explore the labyrinth and find an item that will satisfy Madame Dronia. Current difficulty, ordinary world. Okej. Whatever. Men jag fattar inte varför jag inte kan se fienderna. Jag vet inte hur det där funkar. Nej, det är de här som skadar hyfsat mycket.
Hon kommer att knocka dem med sin bell. Alltså jag älskar den där bellen. Liksom bara det att ha en AE liksom. Helt underbart ju. Nu går jag snart bli level också. Rusted bell. Är det jag har equippat just nu eller? Ja. Worn bell. Rusted bell är mycket bättre. Så du kan säkert få den. Bare hand. Okej. Worn bell, rusted bell. Den ger bara plus i allting liksom. Så varför inte? Small soul. Oh. Jag vill ha en till sån här entertainer. Maybe there's a switch somewhere. Maybe there's a switch somewhere. Okej. Unfamiliar document. Vad är det då? A mysterious document written in a strange script. But a rarity common category valuable. Okej. Aha. Vad är det där för något? Fizzlehead. Nu är jag väldigt nyfiken på hur mycket melee kommer skada. Jävlar! Jag skadar asmycket. Jag skadar fan asmycket. Helvete du! Okej. Jag kommer definitivt fokusera på henne. Hon skadar, alltså bara det att hon skadar alla fiender tycker jag är jättenice. Level up förmodligen. Okej. Jävlar vad Sukasa får mycket HP här. 396 nu. Jaha. Jag tror det märks att de skadar lite mer också. Bam, badam. Det här spelet är fan roligt. Bra, skriver jag. Vad fan har jag för vänner? Vad fan skriver de för någonting? Jag tog en akut låna en toalett på Rusta. Det börjar bli akut. Nej, jag vet inte. Ja, just det. De här är ju ganska så lätta då. Jag skulle vilja heala mig också. Jag skulle vilja avsluta det avsnittet också för att jag vill hitta ett passande ställe att avsluta på. För att jag ska gå och plocka svamp snart. Men det här spelet var jätteroligt faktiskt hittills. Jag är taggad. Jag har ingen aning om det kommer vara någon så här intressant story eller någonting. Men det har varit roligt ändå. Mudstone. Det verkar vara ganska komplicerat på ett bra sätt liksom. Mycket customization och allt sånt där. Så att... och det är vackert spel också. Det är vackert. Det känns som ett väldigt modernt Dungeon Crawler-spel. Så att det är kul. Det är alltid kul. Det är alltid kul. Och jag älskar numbers going up här. Och jag älskar AES. Men vad fan. Wow. Och det är ganska snabbt också spelet liksom. Jag tror jag kan få det ännu snabbare också. För det finns en massa inställningar som man kan ställa in. Så man kan nog säkert göra så att det går ännu snabbare om man vill grinda typ. För grinda kommer man säkert behöva göra. Men ja. Pling. Vad innebär det? Pling. Aha. Betyder det att jag är nära en fiende? Nej, det gör det väl ändå inte. Jag vet inte varför den där saken inte funkar. Eller hur den funkar liksom. Jag får en massa items här. Ska vi kolla vad jag har fått? Dried onion. This dried onion is actually the corpse of a peccoro. A worthless mud-covered rock. Okej. Det är bara olika loot. Jag vet inte om man bara kan sälja det eller vad som är frågan om.
det är bara till för att sälja. Oj, oj, oj. Här fanns det. Oj, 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 oj. Här fanns det. Wow, så mycket val. Nu kommer jag gå runt i cirklar här, känns det som. Yes, I will begin combat. Okay. There! I'm coming! Alltså, jag orkar inte. Jag orkar inte mer. Sukasa har så lite DP. Eller SP eller vad man vill kalla det. Får kalla det vad du vill. Där plingade det. Vänta, det kanske betyder att det finns en fiende i närheten när det plingar till sådär. Jag undrar jag. Så jag fick ju en fur cap också. Jag kommer nog fokusera ganska hårt på Melly bara för att hon har en AE. Så jag kommer nog equippa de flesta sakerna till henne. Ärligt talat. Sen ska ju alla vara up to par, men ändå. Liksom, vad har du på dig just nu? Head, ingenting. Du har en fur cap här. Defense 7, hit 9. Den kan du ta. Varsågod. Jag vet inte vad Coven level gör, men det gör väl någonting kanske. Unfamiliar artifact. The item you discovered are exuding faint traces of magic. It might be best to return to Caravan to report this discovery. Report to the witch. Okej, men vadå? Trycker jag där så kan jag trycka give up. Det vill jag ju inte göra. Jag vill ju inte trycka på give up. Kan jag se liksom så här hur mycket jag har utforskat också? För det här känns det ju som att jag är klar. Eller ja, nej det var jag inte, okej. Never mind. Däremot hade jag väldigt mycket kvar att utforska här. Som upp här, vad finns här? Här finns en väg ner. Jag har door unlock. Men den där vägen ner vill jag inte ta. Jag ville försöka gå upp level 4 också. Och jag kan inte prata tillräckligt om hur vackert det här spelet ändå är. Det är ändå väldigt vackert. Återigen, det känns väldigt modernt. Bara. Vilket jag älskar. Och det finns ett till sånt här spel också. Jag vet inte om det är en uppföljare eller vad det är, men det finns ett spel som är ännu nyare. Jag vet inte när det här spelet är ifrån. Lands and spells, like the story said. Expedition Group. Närifrån är det här spelet. Jag är dock lite orolig för de här Steam-recensionerna som säger att spelet kommer krascha ganska ofta när man kör på PC. Men det kan vara att det kanske är gammalt. Att det är uppdaterats och fixats. 2018 är spelet ifrån. Och den där recensionen som sa det tror jag var högst upp här. Det var 5 mars 2020. Det är ändå 3 år sedan. Ja. Okej, och uppföljaren eller vad fan det är. The Moon Society är ifrån 2023. 2023. Okej. Nice, men det kostar fan asmycket. 40 euro. Det här spelet var på rea och jag fick det för 12 euro tror jag. 40 euro är lite väl. Det är nog bättre att spela spelet först. Obtain slave lance. Jag behöver inga lances just nu. Tror jag inte i alla fall. Wow! Nu ska vi se om det verkligen finns några gränser på AE'n här. Skadar den alla de här så är det helt sjukt. Då är det såklart som fan att jag prioriterar att uppgradera henne. Nu ska vi se. Det kanske bara skadar alla som står där framme. För de här står ju bak här. Jag tror inte att... Eller så är det 3 random fiender. Kanske. Eller så är det bara att de som står på samma ställe liksom. Ja, det är nog de som står på samma ställe. Okej. Yeah! EXP 75, nice. Va? Gick inte upp i level? Det borde jag ha gjort. Är det någon som har lances till att börja med? Nej, Qatar, sword. Okej.
Wow. Det här kanske får mig att gå upp i level dock. Det kanske är det sista jag krävde. Sista jag behövde för att gå upp i level. Nej, inte riktigt va? Nära inpå, men inte riktigt. Det är inte riktigt så enkelt är det. Attack pact. Okej. Och det är de där olika grejerna jag har som jag kan byta ut. Och så får de olika skills beroende på det, gissar jag på. Det var väl något sånt. I guess. Nu går upp i level, tack. Hon får så mycket HP när hon går upp i level. Nu har hon 442. Okej. Fel knapp. Okej. Så jag går väl upp här då. Och hittar absolut ingenting. Nu lät det. Betyder att det fanns en fiende där. Jag tror att det där plingljudet är en fiende. Det måste ju vara det. Jag vet inte vad det annars skulle vara. Men okej, jag måste tillbaks på något sätt. Jag tänker inte trycka på give up, för det känns fel. Där är en väg ner. Okej, jag går bara så här då. Och sen bara raka vägen. Yes. When you return to your base from the labyrinth, you'll be greeted by the exploration result screen. The result can vary based on whether you'd returned safely, ran away, or were defeated by enemies. Let's go what you can potentially gain and lose at this screen. First, you will gain bonus XP equal to 20% of total XP earned in the labyrinth. Next, your puppet soldiers' HP and DP will be fully restored. However, missing limbs will not be recovered. Finally, you can bring back money obtained in the labyrinth, though the amount can vary depending on how you return to base. If you are defeated and forced to return to base, you will receive the following penalties. 1. A puppet soldier will lose a limb. You will lose some of your items. Some of your items? What the fuck? Your puppet soldiers report will decline. Experiencing defeat can hinder your progress, so make sure you place a mud exit in a safe space for easier backtracking. Mud exit. Och jävlar, det var mycket bonus XP ändå. Puppet soldiers open DP. Men va? Det där kändes så mycket mer XP än 116. Men okej. Witch petition. Spend mana to receive different benefits. Dispatch. Okej. Vi ska ta och avsluta nu dock, så ska jag gå och plocka svamp eller någonting. Så jag får tacka så mycket för att ni tittade på det här avsnittet. Det här spelet var väldigt roligt. Och jag är väldigt taggad på att fortsätta spela det senare ikväll, faktiskt. Så tack så mycket. Tack så mycket för att ni har tittat. Så hörs vi senare. Tack och hej. Hej då.